Rapporter från verkstad, fastigheter och mjukvarubolag när bland annat Assa Abloy, Fabege och Husqvarna har bekänt färg. Varmt välkomna till Börsfrukost. Vi läser tisdag den 21 oktober i kalendern. Jag sitter här tillsammans med Elin Wiker, Martin Blomgren och Elinor Bäcket. En riktig toppkvartett är vi för att smälta flera spännande rapporter. Allmänna intryck från rapportsäsongen så här långt? Första fråga. Ja, men så här långt, eller kort får man säga, in i den skulle jag vilja säga att det är framför allt att man fokuserar som alltid, men kanske extra mycket i den vågskålen på det som komma skall. Man blir väldigt, premierad av att ha prognoser, framtidsutsikter jämfört med det som faktiskt har hänt i just det här kvartalet. Och tur är väl det, för jag tycker jag läser en del ljumna, till exempel i Ratos vd-ord så läser man en dämpad konjunktur, att det inte är så kul just nu, därför är det naturligt att blicka framåt. Din snabba rapport. Men en dubbelspaning då. Spretigt i de rapporter som kommit hittills. I dagens rapporter tycker jag att många nämner att Finland är fortsatt svagt, vilket man nog kommer att se i fler bolag. Min spaning är att många nämner AI. Jag tycker det är spännande att 3 av 4 bolagsrapporter jag läst har nämnt AI. Då har jag läst Nordnet, HMS, Husqvarna och Lime. Ni kan gissa vilka det var. Rapporter sedan. Ja, men 3 av dem nämnde AI. Okay. Så ni kan gissa vilka det var och vem som inte gjorde det. Eller så kan jag låta det vara en cliffhanger. Ja, cliffhanger. Spännande tider. Vi kan väl nämna att börsen går mot en öppning i sidled. Inga stor dramatik väntas idag. Kanske till ränta positivt. I New York fick vi en stark öppning, eller stark handel igår. Inte minst drivet av Apple och förnyad optimism kring det bolagets iPhone-försäljning. Men vi går tillbaka till de svenska rapporterna. Assa Abloy är väl den största pjäsen idag och överlag ganska glada besked därifrån. Ja, jag tycker det. Och det är framförallt det man vill se hos Assa Abloy skulle jag säga. De hade tidigare problem med den organiska tillväxten. Den finns där. Den är på 3% i en ganska tuff marknad får man väl ändå säga. Och vad är då Assa Abloy? Jo, det är ju ett företag som faktiskt trots sin storlek växer väldigt mycket. Och här ser man, vad vill man se mer? Jo, att USA går starkt. Det gör också undantaget då nybyggnation, bomarknad. Och man vill också se att det som är bra med Assa Abloy det är att det är 2/3 eftermarknad, så det är inte så konjunkturkänsligt som man kanske tror. Vilket också den här rapporten bekräftar. Så tillväxten är bra, bättre än väntat. Marginalen också bra, bättre än väntat. Man slår till med den högsta marginal för en kvartal på 10 år. Så en riktigt bra rapport får man väl säga. Det som ser dåligt ut det är Kina. Och det är ändå en ganska viktig marknad. Men trots det står det alltså bra. Och valutaeffekterna slår 6%. Så den totala omsättningstillväxten inklusive förvärv, valutaeffekter och den organiska blir totalt 2%. Vill du flika in något på den? Jag håller med. Det här är vad man vill se från Assa. Att de fortsätter växa. De slår väl prognoserna lite grann och så ligger de i sitt målintervall 16-17%. Nu ligger de nästan nosar på övre delen. Vilket är imponerande när man växer och tar in nya bolag, vilket de alltså späder ut marginalen. Så att, hatten av, tror jag. Och Norden och Centraleuropa går bra. Apropå Finland. Nu finns det ju mer än Finland i Norden. Men det var lite, tyckte jag, positiv överraskning. Och fortsatt så går det bra för de elektromagnetiska låsen. Och det är där tillväxten ska komma. Och det är där man kan också ha bättre marginal. Man blir mer avancerad, mer digitaliserad. Så det var bra. 4% alltså i Europa, drivet av Norden och Centraleuropa. Glädjande, jag nämnde ju Ratos svaga konsumentutblick i den rapporten. Glädjande här då, för det här är ju ändå delvis konsumentdrivet. Konsumenter som renoverar och förbättrar sina hem, antar jag. Så styrkebesked också i konjunkturspanarens ögon, låter det som. Ja, och lite USA-styrkebesked också får man väl säga. Med residential, precis som du sa, som svagare del. Vi har en bild som visar att Assa Abloy, den här tog jag ifrån Jefferies, en analys som visar att Assa Abloys aktie inte är särskilt högt värderad. Trots att vi såg en kurskraft tidigare där man kan tycka att aktien har gått upp mycket. Några tankar om värderingen i det här bolaget och om aktien vi köper? Ja, men tittar man historiskt så är det definitivt en låg värdering och aktien är faktiskt bara upp 5% i år trots att man haft en del fina rapporter. Så jag
hoppas och tror att det är en aktie som kommer att studsa upp lite idag. Tycker det förtjänar det. Någon allmän spaning från rapporttuggaren att ett verkstadsbolag levererar starkt, att vi får lite positiva konsumentsignaler? Fast jag håller inte med om positiva konsumentspaningarna, men det kommer vi sen till när vi pratar Husqvarna. För att där ser vi ju tvärtom egentligen, skulle jag vilja påstå. Så att, men man kan också fundera på, är det marknaden eller är det bolagen? Återkommande tema i vår studio, om det är marknaden eller bolagen. Vi har en tveeggad bild av hur konsumenten mår. Men vi bläddrar vidare. Vi kan väl göra ett kort stopp i Nordnet. Nätmäklaren, vi har ju redan fått starka siffror från rivalen Avanza och vi vet att det har varit en marknad som premierar den här typen av bolag. Hur var rapporten? Rapporten var i linje, kanske lite sämre än väntat, men ingen fara på taket direkt. Man kan notera att just aktiehandeln ökar och intäkterna därifrån ökar med 34%. Får ju ses som ett ganska starkt tecken på att vi har haft en bra marknad och aktiva kunder. Det jag tycker är spännande att fundera på i Nordnets fall är att de har ju rullat ut den här extra satsningen då på private banking. Någonting som jag ändå tycker att många av de här nätmäklarna nu satsar på. De pratar om att det här nettosparandet som ökade med 28% då, jämfört med samma kvartal förra året, till stor del beror på utav den här private banking-satsningen. Så då får man ju se det som positivt att det går åt rätt håll. Tysklands utrullningen går enligt plan under 2026, så att det ser positivt ut, men man har också en engångskostnad som beror på ett administrativt fel som har gjorts i samband med en företagshändelse under kvartalet, så att det belastar med 18 miljoner också. Intressant, vill du flika in något där? Nej, jag har inte tittat på just den rapporten, men det är intressant att folk verkar spara mycket istället för att konsumera. Då. Det är som kommunicerande kärl på något sätt, att när Avanza och Nordnet ser att folk stoppar in pengar i sparkontot och i aktier, så är det på bekostnad av att man köper en Husqvarna gräsklippare. Precis, så det är frågan hur länge det kan pågå. De här aktierna har ju gått rätt bra. Avanza har ju gått bättre än Nordnet, för att man brukar säga att de har ett högre beta än vad Nordnet har på marknaden. Men Nordnet har ju gått bättre långsiktigt. Det här är ju aktier som har gått väldigt, väldigt bra de senaste 5 åren. Det är spännande dynamik. Om jag får vända tillbaka till Assa lite grann. Inför den rapporten pratar man mycket om hur mycket värdeökningar på börsen och i amerikanska hushåll ska leda till att man vill renovera och vill frigöra kapital för att gå från sparande till konsumtion. Det kanske är vår tids knäckfråga i övergången från en tid av sparande till en tid av konsumerande. Och så får vi inte glömma bort vad vi har, vilka händelser vi har. Vi har DeepSeek, vi har Novo Nordisk, Tesla, alla de här ganska stora, kraftiga rörelserna. Och det har ju liksom blivit mellanmjölk att äga den typen av utländska aktier som det inte har varit. Så det ligger ju också nätmäklarna. Precis, valutahandeln är ju väldigt bra och lönsam för dem. Klarna-notering och Barrick Shore var väl i sig på den här sidan kvartalsskiftet, men ändå. Intressant fråga. Det pratade vi ju om och med Avanza också om konkurrensbilden. En allt hårdare konkurrens på den här marknaden kommer ta guldkalven, valutaväxlingar och avgifter och bidra till lägre priser. Men jag vet att flera av er är hungriga på Husqvarna. Du har redan gett oss en teaser på att det såg allt annat än bra ut i den här rapporten, eller? Ja, men när jag satt och läste rapporten så funderade jag på vad i den här kan tolkas som positivt. Och jag kom fram till nästan ingenting, helt ärligt. Resultatet var väl 25% sämre än väntat och ingen kan väl säga att förväntningarna egentligen var höga heller. Och det här resultatet ökar jämfört med förra året, men då ska vi komma ihåg att förra året var katastrof. De vinstvarnade 2 gånger förra senare delen av halvåret. Det är ju nya vd:s första kvartalsrapport. Aktien har ju gått väldigt dåligt och man har en kapitalmarknadsdag i december. Det är frågan om det ska kunna vara en trigger att lyfta, men jag tycker det är anmärkningsvärt att man konstant misslyckas med att prestera. Man pratar om en väldigt dålig marknad i Nordamerika med en återhållsam konsument. Och det är frågan som sagt, är det bolaget eller är det marknaden? Både och. Och vi får ju se i övriga konsumentrapporter som kommer resterande av veckan med en stor andel i USA hur de presterar och om man kan läsa någonting i den här. Jag tror man kan ligga vaken på natten och fundera på hur uppskjutningsbara produktinköpen är. Och där tror jag trädgårdsslangar ligger högt på listan. Men kanske lås och säkerhet ses som en viktigare prioritering. Mera must have, mindre roligt att ha. Men Martin, jag vill höra dina Husqvarna. Ja, men Gardena verkar vara det som sticker ut allra mest negativt. Då. Och där har de ju bevattningsprodukter, men de har ju också då robotgräsklippare både inom Gardena-märket och Husqvarna. Och Gardena är väl, om Husqvarna är det lite högre premiummärket så är det här lite mer medium då. Och det verkar vara det som tar stryk då. Husqvarna är ju ett starkare märke.
Och i Nordamerika som du är inne på också tufft. Construction verkar vara det som är ganska positivt. Men det är samtidigt det minsta området så det slår inte igenom så mycket. Nej, jag tycker också det är fascinerande att man pratar om tullarna och att de har en effekt på marginalen också. Det är någonting som jag väntar på att se i fler rapporter eller om det bara är Husqvarna som inte lyckas kompensera. Sen ska man ju till deras försvar säga att det här är ett av de svagare kvartalen säsongsmässigt. Det är Q1 och Q2 när man liksom säljer in till återförsäljarna som är de, och när man väl säljer produkterna på slutmarknaden som är de starkaste. Så att det här är ju normalt sett svagt, speciellt för Gardena. Glenn Lindstone är ny på jobbet. Jag vet inte hur stor del han har i siffrorna, antagligen ganska liten. Men det är ju inte ovanligt att en ny vd av en händelse släpper en väldigt svag första rapport. Kanske för att skärpa lite allvar. Det kanske man inte behöver i det här fallet. Men begreppet kitchen sinking, att man gör lite av en storstädning i början, skulle ju kunna tyda för att läget inte är fullt så illa. Lugnar det din skepsis? Inte helt, utan då är det snarare att förväntningarna ska komma ner så pass mycket att det blir köpvärt. Men du säger själv att han inte ligger bakom siffrorna. Han tar ju beslut nu om att stänga en fabrik i Sverige med 84 medarbetare och ska väl ge besparingar på 100 miljoner per år. Så det kanske är ett sånt beslut. Men i övrigt så är det ju inte han som har gjort kostnadsprogrammen hittills. Det är inte han som styr marknaden. Marginalen verkar inte det helt bero på också saker som han har gjort. Så att jag tycker det är svårt. Under kapitalmarknadsdagen kan man bara förvänta sig att de sänker målen så att de blir mer realistiska. Men de kommer fortfarande vara lägre än vad de har varit historiskt. Så det är svårt att motivera sig, tycker jag, att köpa den här aktien. Nej, de har ett rörelsemarginalmål på 13% som väl ingen riktigt tror på längre, för nu ligger de mellan 6 och 7%. Så att det är möjligt att de får starta om liksom och säga det här är ett nytt läge, det är det här målet vi siktar mot nu. Och det är nog kapitalmarknadsdagen rätt tillfälle. För han kommer ju internt, den nya vdn då, så att det är inte så att han inte känner till bolaget och utmaningen. Jag vill tillägga att fabriken i fråga ligger i bra stad. Det här förväntas spara 100 miljoner kronor om året med full effekt 2027. Det är också året man räknar med att avveckla den här verksamheten. Man ska outsourca allting till tredje part. Det verkar ju väldigt enkelt. Bra för Bufab, tror jag. Ja, men det var väl inom handhållna bensinprodukter, tror jag. Så att det är väl det de vill gå bort ifrån och gå mer mot elektrifierade produkter. Så att det är väl i linje med strategin. Vi ska gå vidare snart, men vi stannar vid att man pratar om stark tillväxt inom det professionella segmentet, inklusive robotgräsklippare, främst driven av innovativa produkter och slinglös teknik som antar är sladdlös teknik. AI-kamera. Men är inte det här det viktigaste? Är det inte ett bra tecken att man växer där man verkligen vill växa? Ja, men det är superviktigt att de här stora robotgräsklipparna till exempel golfbanor och idrottsanläggningar och sådär, att de går bra. Men det har ju nästan varit det enda positiva i caset också. Det är det som alla som gillar det har sålt in det på. Så att det måste ju gå bra, annars är det ju väldigt mörkt. Kanske ändå är bra förutsättningar för ett turnaround-case. Ja. Ny vd, sämsta, allting ser jättemörkt ut. Men nu ska konsumenten ta fart och så vidare. Jag håller med, men det som är lite jobbigt med det här är ju säsongsmönstret. Så att nu väntar ju lite svaga kvartal, så att det är inte så att det kan vända nästa kvartal, utan man måste våga blicka ganska långt fram för att tro på det. Och känslan är lite som man har väntat på Electrolux, att det ska bli bättre. Nu har Electrolux fler problem med bland annat skulden, men att det är just att konsumentdelar tynger bolagen väldigt hårt när man inte har ett starkt varumärke som säger Gardena, medan Husqvarna är bra inom de professionella. Att helt enkelt, de har ju kvar den här delen. Den är en väldigt viktig del för verksamheten, även om det inte är det som mäklarna eller förvaltarna säljer in caset på. Men den är ju där. Så. Om jag tvingar er att välja ett bottencase, Husqvarna eller Electrolux, så låter det ändå som att Husqvarna är lite mindre iskallt, eller vill ni resonera kring det här? Den är svår. Jag hade utan att vara särskilt insatt i något där, om hade jag valt Husqvarna. Jag hade valt Electrolux för att det är hårt blankat, att det kommer gå mycket fortare uppåt när det väl vänder. Sen så tror jag inte på caset ändå, men om jag hade valt mellan de två så tror jag att det där har en bättre hävstångseffekt, så större risk men större... Ja, jag accepterar inte frågan, jag väljer, jag ska förstå. Hårt blankat och bespottat är också Svenska Fastigheter, men vi har fått en rad ganska hyggliga rapporter ifrån segmentet hittills. Ett par inkom idag, bland annat från Fabege och Wallenstam. Elinor, du har kastat ett hastigt öga på Wallenstam. Ja, mycket hastigt. Det är generellt, nu kan jag inte säga att det här bolaget är den mest följda på stan, men det är generellt sett lägre hyresintäkter och lägre förvaltningsresultat än väntat.
Men precis som i de andra fastighetsbolagen som vi har sett hittills så stiger ju ändå förvaltningsresultatet. Det stiger 14% från föregående period. Och det fina med Wallenstam är att man har en riktigt hög utdelningsgrad, 96%. Men Wallenstam har inte gått så bra i år. Den har gått i linje med fastighetsbranschen i övrigt, vilket inte är så bra. Ja. Och jag tror väl inte att den här rapporten ger några gör investerarna särskilt mer ska man säga, konfidenta, om man säger så. Det finaste med Wallenstam är väl Hans Wallenstam ändå. Han skriver om just den höga beläggningsgraden och att ha bostäder i Stockholm, Göteborg, storstadsområden är ett recept för att slippa vakansproblemet som en del andra bolag. Ja. Men just den här rapporten kanske inte var något att hurra över. Man ska också säga att de sänkte sina mål för substansvärdet ganska nyligen till 80 från 100. En som har haft det tufft är ju Stefan Dahlbo i sektorkollegan Fabege. Han skriver om tecken på en ljusning efter sommaren. Förfrågningarna ökar, antalet visningar har blivit fler. Det är små men tydliga signaler på att marknaden sakta men säkert börjar röra på sig. Särskilt i Stockholms innerstad. Under Q3 ökade hyresintäkter och driftsöverskottet. Och nettouthyrningen var positiv med 9 miljoner kronor, säger avgående vd Stefan Dahlbo i Fabege. Det är ett bolag som har haft det väldigt tufft i resenätet med många tomma kontor och en annan typ av problem. Så vi kanske får se en tudelad och spretig bild också i fastigheternas värld. Ja, och vi ska komma ihåg att vi hade ju 2 fastighetsrapporter i förra veckan, va? Och de var ju bra. Så att hela sektorn gick upp på det. Så vi får se vad som händer med hela sektorn Ja, idag. det har ju varit en riktig liksom, dogg och sen så ett spjut upp här sista 1-2 veckorna på hela fastighetssektorn, fastighetsindex. Ja, Ett turnaround-case också. Ja, förmodligen. absolut, men också ett turnaround-case vi pratat om länge och väntat på och vi har blivit besvikna. Vi ska inte prata småbolag som turnaround-case, men vi kanske ska nämna några av de mindre. HMS och Lime är 2 bolag du brukar titta på i rapporttider. Precis. Jag kallar dem för små, men intressanta. Ja, intressanta, i alla fall lite större än små bolag. Lime, det är ju ett fint bolag, men alltid värderingen som man är lite tveksam till. Det har en hög värdering av att det är anledningen att det är ganska hög kvalitet också, men det lämnar litet rum för kurslyft, tycker jag. Man nämner AI och pratar om att man helt enkelt ser kostnadseffektivitet tack vare AI och effektivitet i processerna som man har. Och vi har ju pratat tidigare i Börslunch då, bland annat just om Lime som en AI-vinnare. Rapporten känns ändå hyfsad utan att gå in på detaljerna. Jag tänkte säga att man kan ju oroa sig över att AI nämligen stiger som du var inne på, men att de finns där i Limes rapport är väl det minst problematiska. Det är det minst problematiska, det borde de trycka på, särskilt som de kan vara en sån vinnare. Jag tycker att man också kan reagera på att man pratar om att man har sett en förbättring under kvartalet, att det varit ett bättre säljtryck och att det har varit fler som vågar nu ta investeringar, så att lite ökad investeringsvilja. Men om man vill vara positiv då, även om vi får spretiga konjunkturintryck, att rapporterna, de bättre bolagen ser konjunkturen vända först, är det ändå ett aggregerat positivt tecken att några av bolagen ser en ljusning i alla fall? Lite grann. Vi ska väl prata lite Inwido senare, men de nämner faktiskt att september var lite bättre då, som kastar ut en liten krok. Och jag tycker ändå, jag tror, vd-orden bland fastighetsbolagen, de tycker ändå, om man då jämför med förra kvartalet och kvartalet innan, har en mer positiv och självsäker ton, det måste jag säga. Där tycker jag man märker skillnad. Och vi har en räntesänkning som inte har slått igenom än och en rätt offensiv höstbudget som inte har slått igenom på konsumtionen än. Så att det här hoppet om 2026 lever vi fortfarande. Jag nämnde ju Ratos som lite pessimistiskt när det gällde konsumentefterfrågan. Det här är ett bolag du brukar titta på, Martin. Ja, jag har kollat på rapporten idag. De säger generellt dämpad efterfrågan och så radar de upp geopolitisk osäkerhet, handelspolitik, konjunktur. Så att, där fick man inte så där jättemycket hopp. Jag satt ett plus för Plantagen som har varit deras stora missöde. Stabilt igen efter rekonstruktion och visar vinst, så det var positivt. Sen tyckte vi intressant att de pekar på konsultverksamheten som svag, speciellt inom fordon.
Och de köpte ju Semcon då för några år sedan. Jonas Wiström som är vd, som snart ska gå i pension, kom ju från ÅF och byggde upp det med stora förvärv inom teknikkonsulting, och så har han gjort lite samma sak här inom Ratos. Men förvärvet av Semcon var nog inte topp så här efterhand med tanke på fordonsbranschens problem. Och de nämner det också Finland, som vi var inne på i början här, som en svag marknad. Men i övrigt ganska spretig rapport. De har ju börsnoterat det här Sentia, byggbolaget, och det är en massa avvecklingsverksamheter. Så att kvarvarande ser väl ut som att resultatet ökar fint då. Men den är spretig. Man får nog ägna lite tid åt den här rapporten, tror jag. Tid och tålamod får man ägna åt Ratos. Jag vill nämna Getingen som har kommit in över förväntan också. Det finns en intervju med bolagets vd som vår kollega Kelly Cornelin har gjort nu på morgonen. Den är på sajten eller på väg ut på sajten i detta nu. Jag vill också nämna EQT som skapade rubriker sent igår kväll i amerikansk finanspress efter beskedet eller uppgifter om att man sonderar förvärv av flera asiatiska branschkollegor man vill expandera inom sekundärmarknaden. EQT, vars spretiga kursutveckling vi ser här, har ju också figurerat i samband med en misstänkt insiderförsäljning i ECBs regi som Dagens Industri har rapporterat om. Fortsatt spännande riskkapitalbolag förstås, med apropå Ratos, lite av en sektorkollega, även om Ratos har bytt skepnad några gånger. Och ja, och det är frågan om de behöver göra det igen nu då. Ja. För att när Jonas Wiström slutar så ska en ny vd in, och det är frågan vad de här storägarna, Söderberg-familjen, vad de vill få ta för riktning framåt, och de vill fortsätta som nu i någon slags industrigrupp eller vad de kallar det. De har ju gått från konglomerat från riskkapitalbolag. Så att, ja, det blir spännande att se vad de... Men ett ständigt fluttande problembarn, det vill de ha i alla fall. Det vill de alltid ha, Ja. ja. HMS. Precis, där kan vi inte säga att de är ett problembarn. Tvärtom. Nej. Omsättningen ökar med 13% och 8% organiskt, och marginalen ökar. Och ingången sticker ut positivt med att det är ändå 26% jämfört med förra året och 22% organiskt. Alla marknader är också på plus. Rapporten är i sig i linje med förväntan. Men jag tycker ändå man ska ta till sig till att det här är ett bolag som kan växa i en ändå miljö som inte alla har liksom visat den här organiska tillväxten. Och sen så är det väl det som jag tycker verkligen sticker ut, är att man pratar om att Nordamerika går väldigt bra för dem. Och att även prishöjningarna som man gjort har man fått igenom helt och hållet under tredje kvartalet. Kassaflödet är också bra. Så att skulden kommer ner från 3 till 2,7. Så att, viktigt att orders också växer sekventiellt. Det gör de. Så att, jag tycker det finns många positiva skott i den här rapporten. Sen så är alltid frågan, precis som Lime med värderingen här, men jag hade hellre köpt ett HMS på de här nivåerna än Lime. Fascinerande att Nordamerika återkommer som styrketecken i rapporterna. Ja, och fascinerande och glädjande får man väl Ja. säga. Kanske inte är så överraskande. Jag Eftersom ska man... inte underskatta... Ja, men det har väl ändå varit en farhåga, må man väl säga, inför nu. Så att, ja, bra. Det känns som att investeringarna börjar komma igång och att man vågar ta de besluten. Mm. Det tycker jag är spännande. Ja, det ska ju byggas något enormt, så att, och det spiller väl över där på många andra sektorer. Men Husqvarna var ju inte starkt i Nordamerika, så det är inte en helt samlad bild. Nej, men man kan väl säga att Nordamerikas B2B-segment går urstarkt, medan Nordamerikas konsumenter fortfarande håller på att vänja sig vid att ett bolån kostar 6-7% eller vad det nu kostar i USA. Det blir väldigt intressant att se kommande konsumentrapporter här. Vi har Coca-Cola ikväll tänkte jag säga, men också Volvo tänkte du på, Volvo Cars? Eller? Ja, men eller bara liksom generellt för Husqvarna, ja, de har ju även gått dåligt när andra har gått bra. Men att se vad som händer med konsumenterna framöver, för det är ändå det, vi har ju ändå sett att det faktiskt glimtar till. Man har liksom ändå fått upp förhoppningarna lite här inför för hösten. Så ja, det är... Jag håller med, speciellt det som är mer sällanköpsvaror blir intressant, så att om det finns ett förtroende att våga lägga pengar på lite större prylar där, som gräsklippa eller Domestics är också stor USA-exponering som också är intressant. Och vi har ju pratat om hur dålig konsumenterna har varit, men det har ju också varit väldigt spretigt. Så ja, nej, det blir kul. Vi får ju Decker senare i veckan med Hucka och Ugg bland annat. Men en annan sak i HMS-rapport som jag vill ta upp, det är att Tyskland är en stor marknad för dem. Den marknaden är fortfarande lite avvaktande, medan man ser andra då, som Nordamerika som går väldigt bra. Jag tycker det talar för att vi kanske
fortfarande har en inbromsning tyvärr i Europa och att det inte är den här optimismen bland företagen som vi kanske ser i USA eller som vi hade hoppats på att se i Europa. I början av året pratade vi om lite omvända bilder, att vi skulle få se styrkan i Europa. Vi får repetera den prognosen när vi går in i nästa år, när alla de här investeringarna i Tyskland ska träda i kraft. Men det är intressant att ta upp det. Än så länge känns det som att Tyskland är en väldigt avvaktande. Lite återhämtning men fortfarande avvaktande. Och de är ju fordonstunga och personbilstunga, så att det är klart att det svider. Apropå investeringar, jag vill nämna att Tele2 har sänkt sina prognoser för Capex-investeringar. Då kan väl det här vara bra, att man inte behöver lägga pengar på att bygga ut saker. Vi står inför ett ganska intressant skifte där man släcker 2 och 3G-nätet, rullar ut i något nytt. EBIT-DAL, om jag uttalar det rätt. Underliggande rörelse. Är favoritmåttet. 3,1 miljarder kronor, ökade med 11% på organisk basis. Där låg prognosen snäppet högre, men man pratar just om den förbättrade kostnadsstrukturen och den solida intäktstillväxten. Fjolåret låg lite mjukare. Tredje kvartalet, viktig milstolpe just eftersom vi har 5G i hela vårt svenska nät. Når 99,9% av befolkningen pratar vd om. Det har varit en riktig favorit på börsen. 43% i år för liksom något som ska vara stabilt och tråkigt. Det får man väl säga bra. Det var väldigt, jag tror det var 1,8 miljarder i kassaflöden och sånt där. Så att det verkar vara en ganska stark rapport ändå. Men man får ju ändå tänka på vilken uppgång man har i ryggen inför dagen då. Tänker på att ändå var lite, rörelseresultatet var 7% lägre än konsensus. Och börjar man tro på någon slags konjunkturuppgång nästa år, då kanske man drar sig lite från de här säkra korten. Ja. Fascinerande för mig att säkra kort som hälsovård har gått så relativt svagt, men säkra kort som teleoperatörer har gått så starkt. Men här har vi ett ägarskifte också som har varit intressant i Tele2. Och inga tullar som stör på samma sätt som om man säljer produkter i USA. En sista reflektion innan vi går vidare. Jag vet att du vill sparka in ett fönster i form av en video som du har nämnt tidigare. Ja, ju får desto bättre. Vi pratar om en video. Absolut. Nu eller? Nu. Ja. Nej, men, det var inte så spännande. Det står och stampar tillväxtmässigt. 0% organisk tillväxt. Konsumenterna har fortsatt avvaktande med Sverige som undantag, säger de. Rörelsemarginalen faller lite här då. De får inte riktigt täckning för kostnaderna i det här efterfrågeläget. Tufft i Finland som sagt där, men de säger att de ser en viss återhämtning under september, vilket ju är positivt. Men här är det ju den långa bilden som väldigt många intresserar sig för, därför att de har tillväxtmål som är väldigt offensivt, och jag tror vi har en bild på det, där de vill gå upp till 20 miljarder i årsförsäljning. Nu ligger de kring 9 miljarder och då behöver de ta ett antal kliv upp för trappan här, men det mest intressanta, om man inte hinner läsa allt här, det är ju den röda längst till höger, förvärv. Det krävs väldigt mycket förvärv för att de ska ta sig hela vägen dit, och nu nämner de i rapporten att de har behövt avbryta ett förvärv för att säljaren bromsade på slutändan. De har gjort ett par små förvärv, men ska det här nås så krävs det att de får lite mer fart på förvärvsaktiviteten. Och sen ska det då sockas med att det finns lite EU-direktiv som kommer att implementeras nästa år som ger då efterfrågelyft på dörrar och fönster som de säljer, och att renovering och nybyggnation ska komma igång. Så faller allt där på plats så är den här aktien jättebillig på lång sikt. Men som sagt, det står fortfarande stampar, det gjorde förra kvartalet också. Då fick aktien ganska mycket stryk efter rapporten. Så att jag tror inte det här tas emot positivt idag. Förvärv känns ju å andra sidan väldigt hett och rätt i tiden just nu. Jag vet inte vad ni har för intryck från era respektive segment, men det känns ju som att det bubblar där ute med transaktionsfronter. Ja, men man måste ju vara två för att dansa, som det heter. Säljarna verkar inte alltid vilja acceptera prisnivåerna nu då kanske, utan de ser väl också att det ska förhoppningsvis bli bättre nästa år och nästkommande år. Då kanske man avvaktar och sitter kvar för att få ett högre pris. Ett par minuter kvar till öppning. Jag tänkte vi ska nämna Indutrade kort också innan klockan slår 9. Några snabba reflektioner där. Det är väl framförallt att det här har fått en bättre rapport än den vi fick i somras. Kom ihåg då att då såg allting ganska negativt ut. Marginalen var dålig, tillväxten var dålig och orderingången var dålig. Nu ser det sekventiellt lite bättre ut. Det jag reagerar på i rapporten är ju framförallt i vd-ordet där man skriver att bolag med kunder inom medicinteknik och läkemedel har starkast tillväxt. Jag tycker det är väldigt spännande med tanke på de teman vi har pratat väldigt mycket om senaste tiden. Att det är just den sektorn som går bra.
Ja, också en förvärvare förstås att hålla ögonen på. Klockan slår 9 alldeles strax. Vi ser ut att få en väldigt tung öppning för Husqvarna som indikerar kraftig nedgång på mellan 6 och 7%. Också Nordnet ser det mörkt för. Kort reflektion kring att Husqvarna är ner så pass mycket. Det var marknaden verkar inte ta mina positiva ljusglimtar från rapporten på något större allvar. Nej, men jag tror det är, om man har varit avvaktande innan så fortsätter man vara det. Det finns ingen anledning att gå in i det nu för det kommer att ta lång tid innan man får se en eventuell vändning. 8,8 nu, ganska kraftigt nedställd. Så nej, det är som stay away och vänta och se om de kan komma till rätta. Och det blir ju först liksom i nästa säsong, vilket är ganska långt fram. Helt rätt i din pessimistiska tolkning av Husqvarnas rapport alltså. Men Nordnet då? Vi väntar på avslut i Nordnet men det ser ut att öppna kraftigt neråt där också. Ja, jag försöker förstå varför, om det handlar om den här engångskostnaden som gör att folk blir lite skraja. Om det här, man ska säga att det här tyder på att man har problem i sina administrativa processer. Jag vet inte. Vi får undersöka det vidare. Kanske prata om det i börslunch också. Men jag tänker, de som har gått väldigt bra, jag ser bara Tele2 nu, verkar ju också ha en riktigt usel öppning. Jag vet inte om vi får en avslut där ännu. Men, och även, jag tänkte på hur Avanza rörde sig på rapporten. De var en väldigt stark. De gick både upp och ner, sen till slut tror jag det slutade upp. Så att, ja, det är inte alltid lätt att förstå sig på. Men ja, jag ser här att Assa, som jag är upp 3%. Ja, lite blygsamt på den rapporten, men får göra lite tid. Ja, får göra det. Jag reagerar på att HMS är väl också ute upp tvåsiffrigt helt enkelt. Det är ju en aktie som brukar röra sig väldigt mycket på rapport, så även om de kommer in i linje så är det ju väldigt mycket positiva ordalag därifrån. Vi kan ta en titt på rapportskärmen. Där ser vi Tele2. Är det anmärkningsvärt att Tele2 har nosat på en 10% nedgång. Det här är ändå ett väldigt stabilt bolag och det är svårt att tolka rapporten som så dålig, men som Elinor säger, den har gått upp väldigt mycket. Ska vi säga någonting om Assa Abloy som ändå finns i toppen, längst upp till vänster i de gröna fälten på vår värmekarta ser vi Assa. Väl förtjänt, 2,5% uppgång. Någon reflektion där? Ja, men med, välförtjänt. På bara början. Ja, precis. Lite mer hade man kanske kunnat. Det är en stor aktie och de som äger det långsiktigt, de vet precis vad de får. Så att det kanske inte är en sån aktie som man hoppar in och ut i på rapporten. Nej, men jag tänker på de rörelser vi ändå sett i väldigt stora bolag hela året egentligen. Ja. Men, och jag noterar också att Wallenstam är ner dryga 1%. Inwido tar rejält med stryk också, 9% nästan. 9% i Inwido. Inwido, Husqvarna och Tele2 i bottenlistan. Fascinerande samling. Men Ratos 5% ner, så det är mycket rörelser på rapportbolagen idag. Man blir lite nedstämd. Kanske bäst att nämna HMS Networks då, så vi får lite gladare miner. 12% och Lime är väl uppe i nästan 10 efter de också positiva ordalagen. Jag tror det handlar väldigt mycket om vad man kommunicerar framåt. Att levererar ju också hyfsat siffror plus lite optimism framåt som du pratade om tidigare, så kan man ju få ganska stora uppställ. Särskilt om aktierna inte gått så mycket inför. Lime har ju gått faktiskt ganska dåligt och så även HMS. Så att, Nu har vi avslutat Tele2 ner 5%. Vi har den svårbegripliga men vackra pianovyn som jag skulle vilja visa nu, där vi ser nyss nämnda avslut i Tele2 längst till höger i gult, 6,6% nedgång. Det här sticker ju verkligen ut bland att ett så stort bolag rör sig så mycket och ett så tryggt bolag får vi se som anmärkningsvärt. Längst till vänster, gladast i 30-klubben är förstås Assa Abloy, följt av Sandvik och Ericsson. Medans Tele2 och Evolution och Telia finns i förlorarligan. Jag vet inte om Telia kanske dras med när sektorkollegan straffas så hårt, 5,6%. Ja, jag tittar på Sandvik här. Intressant att den fortsätter upp efter rapporten som kom igår vid lunch. Då, nästan den enda stora rapporten igår. Där var resultatet inte bättre än väntat med en jättefin orderingång och på temat framåtblickande så tar man fasta på det som ser ut att förbättras. Och på tema gruva. Och på tema gruva, ja. Guldgruva dessutom. Guldgruva dessutom, men det är väl en klassiker efter, som Elinor inledde programmet med, positivt framåtblickande premieras, syns säkert i analytikernas estimatförändringar dagen efter och förstärker uppgången följande dag. Avslutande reflektion, Elin?
Just att det är det som gått bra inför tar stryk och det som gått dåligt kan få ordentlig uppställ. Och många fastighetsbolag som är uppe idag trots allt också. Så att den fastighetsindextrenden uppåt fortsätter. Fabege har vi pratat om är upp 5,3%. Intea upp nästan 5% också. Indutrade är upp 9%. Rejäla uppgångar. Kommer ihåg att det har gått jättedåligt för Indutrade och vanligt dåligt. Fascinerande. Slag i morgon, väldigt stora reaktioner. Förlorare får revansch och vi i EFN-studion är alltid där. Din boj i bukten för kunskap, koncisa sammanfattningar och trevligt snack. Det fortsätter vi med i Börslunch 11.45 och förstås i fortsatta morgonsändningar. Häng med oss i efn.se eller i appen och ha en fortsatt trevlig dag. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.